Där var det igång. Åklagaren, varsågod. Ja, tack. Ja, Johan. Jag tänkte om du kunde börja med det här med Jos eller J-O-Z. Smeknamn. Ditt smeknamn. Jos of Sweden stod det någonstans också. Ett varumärke bara. Ett varumärke. Mm. Okej. Okay. Är det folk som känner dig under det namnet då? Ja, inom mitt yrke. Inom ditt yrke? Så jag kände inom det. Just det. Och det här med yrket som du nämnde, så jobbade du som snickare eller du hade något företag? Ja, man kan säga att jag utvecklar konstruktionell design. Designkoncept, projektering, hur saker och ting ska se ut, vilka material man kan använda och lite annat. Inte riktigt som en inredare som vi ser i den bemärkelsen på tv, utan mer som en uppfinnande inredare i bakgrunden. Mm. För vad man kan göra med olika saker. Sen lämnar jag det över till andra människor som är duktigare på att piffa kuddar och så vidare. Yes. Men vi ska inte gå in på det egentligen i detalj så, men jag vill bara så att jag har klart för mig rollerna här lite. Så har du varit anställd då i just den här rollen som du nämnde nyss? Inte anställd i den bemärkelsen. De anlitade mig på timmar. Ja, på timmar. Okej. Okay. Och då var det då i det här huset där du arbetade? Precis. Ja. Och så filmades det här då, förstår jag. Yes. Mm. Vill bara poängtera också att, för att rätta till lite från Gilberg på andra sidan, att jag sökte mig inte till dem. Jag fick ett erbjudande att komma dit. Ja. Okay. Och att jag ändå vill tillägga också att jag skulle bara vara där en dag i veckan, komma upp en dag i veckan och projektleda, snickare, få tag i rätt sponsorer och rätt material och styra det. Jag skulle aldrig varit med bakom kameran, utan det var någonting som halkades in på. Det blev populärt när Joakim råkade filma mig ett par gånger och sen hamnade det knät på mig. Men det var aldrig min uppsikt, utan vad vi ville göra själva var bara för vårat eget företagsbruk och för våra kunder. Yes, okej. Okay. Ja, men då är jag med. Och sen då Alexandra, hon var anställd. Hon var där. Hon var anställd där, ja. Fick 6000 kronor i månaden. Mm, ja. Och sen så vill jag egentligen inte att vi ska gå in för mycket på er relation heller. Men jag vill bara helt kort. Har ni varit kompisar? Har det varit vänskapligt? Ja, Alexandra. Mm. Nej, jag hade ingen aning om vem det var. Jag fick det insålt. Nej, men då under tiden när ni har då jobbat när vi var där. Jo, men alltså, det är ju, så kan man ju se det utifrån att som vilket yrke som helst. Att man behöver ju på något sätt samarbeta eller komma överens. Ja. Eller prata onekligen med de människorna man är runt. Ja, just det. Och sen så de här andra vittnena då som också ska komma och... Eller de ska väl höras på video. Men Jonna och Jocke och... Daniel. Och Daniel, ja. Det är de som drev det här då. Den här kanalen, förstår jag. Precis. Ja. Okej. Okay. Och sen så... Av någon anledning så blir det så att du inte ska vara kvar där längre. Ja. Ja. När är det då i tiden? Det började faktiskt ganska omgående. Jag fick det insålt till mig att det här var en reality-serie om deras liv. Ja, men jag menar, när var det du slutade där sen då? Jag var kvar styrt ett år efter Alexandra hade åkt. Ja, okej. Ja, precis, för då har hon slutat. Jag kan också flika in det med att hon blev uppsagd. Det var inte hon själv, utan hon blev uppsagd. Okej. Men då tror jag att jag har tillräckligt med lite bakgrund. Jag vet att det finns mycket mer här, men jag tänker ändå att vi ska försöka hålla oss till det här klippet nu då. Och då tänker jag, om du kan börja med att berätta hur du fick, alltså hur du reagerade på detta och i vilket sammanhang du befann dig när du förstod att det här klippet hade lagts upp och vad som sen hände. Ja, nu får man ju också, för att berätta det så måste man ju ha klart för sig en snabb bakgrund, och det är ju att när jag dyker upp i det här sammanhanget så hade jag fått insålt till mig själv att det här var en reality-serie om deras liv. Mm. Och att de som medverkade då var Alexandra här bland annat, att hon var en assistent som var där och jobbade. Mm. Det var det jag fick insålt. När jag väl är på plats så lärde jag mig ganska snabbt att det här är det man kallar för konstruerad content. Mm. Och att Alex roll där var inte att vara den här assistenten, utan det skulle se ut som att hon var en assistent. Mm. Så redan där hade jag åsikter som då kommer från det lite mer normala yrkeslivet i bakgrunden över vad jag tyckte och tänkte om det.
samt att det behövdes ökat på rejält med visningar, varpå då Joakim skapade den här konflikten med den tidigare husägaren som hängdes ut. Och där var första gången som jag satte ner foten och menade på att det här är inte inom lagens ramar. Det här är idiotiskt och det är dumt och det skadar väldigt mycket människor för att driva trafik och tjäna pengar. Så att någonstans efter ett år på plats och fått se så många människor bli uthängda och hur det så att säga konstrueras då. För det vill också påpeka för alla som lyssnar på det här att de här människorna som har gjort det här mot mig, de tillhör samma nätverk allihop. Det är samma lilla kluster med Joakim i spetsen. Och där delar man då information och fakta så att man kan till exempel lägga upp bollen på en straffpunkt och så kan nästa YouTuber ta över den, och allting handlar om att driva trafiken fram och tillbaka för att trafik ger pengar då. Så jag någonstans förstod ju när jag i slutet av 2018 flaggade med att jag har gjort allting som jag har blivit ombedd att göra, skaffa de sponsorerna som behöver, de leverantörer var ihopkopplade, vilka byggare vi skulle använda, utbildning av de här byggarna och hela design-DNA egentligen. Så att det är ungefär som att skapa ett Lego, att lägga ett Lego framför någon, att nu har jag skapat Lego, nu kan du bygga och göra egentligen vad du vill med det här. Så jag kände att jag var klar då, men då började ju de här subtila hoten och att jag inte fick åka därifrån, för då skulle mitt liv förstöras och så vidare, med skämtsamma skratt till en början. Så någonstans var jag förberedd. Jag visste aldrig att det var den här vägen det skulle vandra. Men när jag åkte därifrån så fick jag säkert ta emot en 20-30 meddelanden av Joakim de dagarna. Där han förklarade för mig att om jag inte kommer tillbaka och gör mitt jobb så är det här som kommer ske. Så att det var det jag hade, det var egentligen det enda jag visste. Och när väl den här videon publicerades, ja, då var det ju svårt att inte märka det då, eftersom det gick som en löpeld över Sverige. Och eftersom den blev språngbrädan för alla andra videos. För det som hände egentligen, som har hänt under de här åren, har ju blivit att det har fastnat i någon slags tävling. Ingenting har ju hänt, så att det är ju en signal då för att det är fritt fram då för de här kreatörerna att man faktiskt kan få göra så här. Och det har inte heller någon gång varit någon direkt granskning i huruvida sanningshalten är korrekt eller inte. På en sån här plattform som YouTube, det är ett halvlaglöst land på det sättet. Så att det var ju ganska omöjligt för mig att inte förstå det, att den här videon var inne. För det ringde ju telefonen i princip oavkortat, och mejl från människor jag kände, från människor jag inte kände. Vi pratar om alltså tiotusentals meddelanden som kunde rinna in under de kommande veckorna. Just det. Jag hade interaktion på, där var kanske 7 miljoner interaktioner på Instagram. Så att det var ganska rejält. Det var svårt att inte snappa upp vad som har hänt. Men för den här läggs ut i mars 2019. Ja. Någon vecka ungefär efter jag åkt. Och så har du nämnt då hur folk reagerar på detta. Mm. Men hur kan du förklara tydligare hur det har med den här videon att göra? Alltså hur du förstår kopplingen där? Liksom, om du... Ja, men det är inte svårt eftersom man hör, och det är samma sak att gå utanför dörren och få glåpord. Eller att folk vill mucka gräl med en och allting. Och det är klart att hör man då att man är en sexistisk, äcklig våldtäktsman, att man ska låta Alexandra vara. Mm. Och om man hör hennes namn återkommande i princip i varenda uttalanden. Ja, men då är det inte så svårt att härleda vart det kommer ifrån. Men var det så... För det var det jag började med att fråga dig här. Var det så att du såg, liksom, hur fick du kännedom om det här egentligen? Hur det började påverka dig? Var det att du tittade på det här klippet själv? Eller var det de här reaktionerna? Nej, jag höll mig undan ett par veckor. För att någonstans... Ja, jag kunde inte gå ut. Det gick inte. Nej. Och så vidare för att hålla lite koll på det. Men då hade ju stormen redan tagit sån höjd att... att då var man ju inte bara då i munnen bland människor när de så att säga, när folk sitter i kommentarsfält, så kan det lätt bli att man är både våldtäktsman och pedofil och raskigt, så att det blev liksom, videon gav en sån, fick en sån kraft, och att Joakim och de andra var så effektiva och duktiga på att marknadsföra den utåt. De drog ju trafik till henne då. Så är det klart, då gick det lite överstyr så att säga. Så man kan väl säga att egentligen det första tillfället när jag verkligen märkte att det var någonting som var illa var när jag var i min lokala ICA-handel, stack dit snabbt för att handla lite, och jag är ju som sagt van vid att träffa väldigt mycket ungdomar, träffa barn. Det vänjer man sig efter ett par år.
Och jag brukar ha väldigt kul med dem också. Och i det här fallet då så var det en liten tjej som pekade på mig och då vinkade jag till henne. Då får hon nu sig pedofil och varpå hennes mamma blev helt hysterisk och det blir lynchstämning. Så jag fick fly ut bakvägen på min egen lokala ICA-handel. När var detta i tid? Det här är kanske bara 2-3 veckor senare. Det är väl första gången jag är utanför dörren kan man säga då. Det var första gången du var utanför dörren, ja. Sen den här videon hade lagts ut. Ja. Ja. Jag hade ju naturligtvis säkert varit utanför dörren. Ja, men som du när jag så att säga, rörde mig bland människor på det sättet. Då, och de här andra veckorna, då har du suttit... Nej, då gick inte att gå ut. Utan då handlade det bara om att försöka ha någon slags damage control och se vad... Eftersom jag hade sett det här på så nära håll innan över hur den här konstruktionen går till så visste jag ju bara att det här är bara början. Och det här kommer ju bara... Det kommer bara fortsätta. Samma sak som David har påpekat för åklagare tidigare också. Att hela grejen med det här är att de slutar inte förrän någon stannar dem då. Och eftersom ingen har gjort det och eftersom vi nu sitter här över 3 år senare så är det klart att det fortfarande är fritt fram. Det är ju en indikation från rättsväsendet att säga att det här är helt okej att ni gör det här. Mm. Samma sak då, så jag vill kommentera till Peter där borta också. Att jag sa ingenting. Utan tittar ni på i så fall det här så de gångerna när jag kom med ett uttalande det var kanske ett, jag sa något snabbt uttalande att jag inte ville kommentera det och att myntet tar 2 sidor av det. Sen försvann jag. Det gick något år, 2 år innan jag överhuvudtaget stack ut huvudet igen och då har det egentligen rakt av med försvar att göra. Mm. För jag tröttnade på att kontakta åklagare, jag tröttnade på att tjata på David. Jag insåg ju att att den hjälpen som jag trodde att jag var berättigad då, den finns inte för mig. Vad gör jag nu? Mm. Och som klart, ett par veckor, ett par månader kan jag säkert många hålla ut. Men nu gick åren och jag som sagt har ju blivit så, fått ta så pass mycket stryk för detta. Både professionellt, familjen, bara min syster som är lärare. Som inte kunde jobba på sin skola. Alltså du vet, man kan ta det här hur långt som helst. Mm. Men, och just det här med... De här konsekvenserna. Mm. Jag vill gärna att du är lite mer konkret. Ja. Alltså, om vi backar tillbaka här igen då till den här videon läggs ut. Mm. Du beskriver att du kan inte röra dig bland folk på några veckor. Mm. Och första gången du går ut då är den här situationen på ICA. Mm. Hur många olika enskilda människor hör av sig till dig uppskattningsvis? Ja, det beror på vad man mäter. Men tar du varje dygn så är det tusentals. Tusentals olika personer? Ja. Mm. Det var ju egentligen... Är det enbart negativa rakt reaktioner? Av hat bara. Önskan om att jag ska begå självmord och att om jag rör Alexandra igen och så dittan och dattan, då de vet var jag bor. Mm. Det klassiska. Och då är det... Vad är det för media vi pratar om då? Då pratar vi på Instagram. Mm. Som är väl det största mediet jag har. Och då är det den här Josef Sweden, det är din... Ja. Mm. Och det var där då förstår jag det som att du menar att du svarar inte egentligen förutom någon gång per år ungefär. Nej, alltså för det första är det ju en teoretisk omöjlighet alltså, att ha en diskussion med så mycket människor. Uh-huh. Och sen så visste jag ju om sen innan att det är ju en fullkomligt omöjlighet. Och som i det här fallet då, de som står bakom mycket av den här organiseringen, ett nätverk som heter Ninetone. Jag visste ju att jag har inte en chans, de är ju många kreatörer som går ihop för det här, så att jag hade inte en sportslig chans överhuvudtaget att kommentera det. Hur har det påverkat dig, om vi tänker yrkesmässigt till att börja med? Att till att börja med så kunde jag inte jobba på ett år överhuvudtaget. Lyckligtvis har jag ju kunder som jag har jobbat för under många år som hade bra förtroende för mig och det har de än idag. Men det är fortfarande ett problem om jag behöver göra inhandlingar eller om jag behöver vara ute då. Och jag är ju välkänd som sagt i dels då bland yngre publik så på internet liksom. Men framförallt så är jag ju välkänd inom min bransch. Mm. Så att det var ju otroligt hemskt. Ryktespridningar startades ju där med som bland människor som... Bara träffa mig någon gång i månaden och så vidare. Sen nämnde du din syster, att folk hörde av sig till henne. Ja, alltså, ja det är ju inte bara min syster då, utan det är ju samtliga av dem som bär vårat efternamn. Min ena syster till exempel, hon fick byta efternamn för hon tröttnade på trakasserierna. Mm. Min andra syster, hon jobbar på en skola och var en av de absolut mest populära lärarna där. Och
mer eller mindre blev ju helt utfryst och fick ta tjänstledigt från skolan. Och det här är då från och med mars 19. Om du tänker lite över tid här, hur utvecklade sig med kontakter som du... Ja, ovälkomna kontakter och hur du blir påverkad av detta. Är det på samma sätt hela tiden framåt? Du menar från vanliga människor eller vad? Ja. Nej, men alltså där, det är ju en följetong då som drog igång. Och det är klart att med den här videon då som Alexandra lägger upp så, och som dessutom då i samrådan där och i samkörande med Jocke och de andra då, att få den enorma spridningen det får. Det är klart att den är en enorm, den var ju en avstamp. Då tyckte resten av kreatörer ute på nätet som också är sugna på att få visningar och vill tjäna pengar att det är ju bara att ge sig in i matchen. Ja. Så att, och... Har detta varit då bara typ Instagram-kontakter eller har det varit att du fysiska kontakter? Joakim gick ut med min adress, familjens namn, Rubbet. Så att... det var ju fulla trakasserier på de flesta av ställena jag befinner mig på och bor på. Tyvärr. Har du fått vita för åtgärder här? Ja, dels fick jag ju ha hjälp av folk som fick kort och gott skydda mig under första året. För att jag överhuvudtaget skulle ens kunna komma ut och ta en joggingtur. Utan att få något ungdomsgäng som springer och skriker Alexandras namn efter mig. Så att... jag vet inte vad jag ska säga om det. Det är en enorm påverkan. Det är ungdomsmobbar som kommer hem till ställena där jag bor. Det är familjemedlemmar som får ta emot kastade ägg. Jag har tappat räkningen på hur många gånger jag har blivit jagad eller fått gömma mig på olika ställen. Hur många gånger de skadegörelse, punktering på bilen, avslagna backspeglar. Det här är vardag sedan ett par år tillbaka då. Om vi går tillbaka till själva klippet och det som Alexandra säger där. Ja. Vad har du för reaktion? Alltså, hur känner du inför det som hon säger om dig? Hur får du, alltså om jag tänker mer hur det har fått dig att må? Ja, nej, det är ju inte särskilt kul eftersom jag inte tycker att det speglar verkligheten på det sättet. Sen så har hon ju fullkomligt rätt i att som hon själv skriver i meddelandena, dina skämt, det är ju inte direkt, det handlar ju inte om några sexuella anspelningar på det sättet, utan skämten var på av en hyfsat högt i tak när det gäller skämten, men från Alex sida så var väl det mest att vi det var väl nog mest av allt en irritation från de andra att vi inte kunde ha en solid grupp som för min egen del, så om jag nu ska ha hand om den här övervåningen och se till att det funkar där uppe, då är det viktigt att hantverkare dyker upp i tid och att man gör de här grejerna. Hantverkstider är ju 6:45 på morgonen och så vidare. Och då blev den här, jag tror att vad jag märkte av de andra var att att nivån av tykenhet ökade mot Alexandra just av de här grejerna. Att inte riktigt kunde bistå gruppen med någonting. Jag hade inget körkort utan man fick åka och köpa grejer till henne. Och behövde ha mat lagat till henne. Det var väldigt mycket som skedde som jag tyckte då inför de här. Att det här har inte med mitt uppdragsbeskrivning att göra överhuvudtaget. Och den irritationen tror jag ledde till att den här typen av skämt då mot Alexandra blev så pass som det blev. Men det ser inte jag, det är lite att blanda äpplen och päron. Nej. Man undrar ju själv när man hör videon och säger att jag fick sådana här meddelanden varje dag. Vart är de meddelandena? Jag skickar visst att jag, om man tar det ur kontexten, att det kan se illa ut över det vi har läst upp här idag. Men det är som sagt taget ur kontexten. Ja, jag förstår. Och är inte särskilt konstigt, enligt min mening, egentligen. Hur mår du idag på grund av det här? Just nu kanske det är helt okej. Jag har fått, inte bara jag utan hela min familj, verksamheten, allting har fått göras om efter det här. Hur vi rör oss, hur vi syns, inte syns. Hur man kort och gott nästan får jobba utifrån att lura människor där ute. Som till exempel min bil. Jag har en bil som är stripad med mitt namn.
Och det är klart att vid första tanken så tänker man att men du åker runt med en stripad bil. Jo, är det verkligen jag som åker runt i den då? Utan jag har ju flera bilar. På så sätt har vi kunnat förskjuta bort. Så jag, mer i civila bilar, har kunnat åka runt lugnt. Ungdomarna letar efter den bilen. Det är den de tror att jag är i. Eller den som tror att de finns. Och då har den varit ute, fått vara ute och rulla ett par gånger för, vid vissa lägen för att kort och gott dra ögon och uppmärksamhet åt något annat håll så att jag i alla fall ska kunna träffa en vän och ta en kaffe utan att få något glåpord om att jag är sexist, våldtäktsman eller att jag ska ge fan Alexandra. Mm. Om du ska sammanfatta, du har ju nämnt här, våldtäktsman och pedofil och ja. Är det den sortens kommentarer som du mestadels har varit? Ja, det är det som den här, om vi nu tar gruppen 19 då med Joakim i spetsen och där alla de här klustrarna, även Alexandra då, tillhör. Tittar man på vad det är de har spridit om mig totalt så är jag ju då alltså, om jag drar det lite snabbt, jag är våldtäktsman, jag är fuskbyggare, jag är bedragare, jag är kvinnomisshandlare. Jag kan hålla på ganska länge. Jag är pedofil och så vidare. Det är, i alla fall kan jag inte påstå att det är några direkta snälla grejer. Liksom. Och jag vet inte heller vad... Och det spelar heller ingen roll, måste ni förstå, att det här... även om det för oss kan te sig helt banalt att Joakim och Jonna sätter sig och bestämmer att nej, men vi går ut med att Jonna har cancer. För det kommer ge oss mycket tid. Det kan te sig banalt för oss. Mm. Men för de här är det här en verklighet. Det är för det är då pengarna kommer. Det är det de överlever på, att tjäna pengar. Så att... Ja. Jag tror jag stannar där, tack. Yes. Varsågod, ta ett frågor. Tack. Jo, Johan, du hörde mig berätta förut att Alexandra slutade i huset 2018, du slutade 2019. Från det att Alexandra slutade, har du haft någon kontakt med henne? Jag har inte haft någon, eller jag har inte skrivit någonting till henne, men hon har skrivit till mig och frågat om saker, bland annat något inredningstips och så vidare. Okay. Och sen, du säger att när någon man säger Jos, är det dig personligen man menar då? Ja, det är det. Det, är... det här klippet med Alexandras röst, när sker det? Vet du? Jo, ja, jag vet precis vad det är för klipp. Jag är bara ledsen att behöva informera om att det är... Nu när jag lyssnade på det och när jag förstod vad frågan gällde, ja, så kan jag tyda en viss likhet. Men nej, det är inte Alexandra på bilden. Det är hon heter Malin Jörnfelt och är en vän till mig som jag var hemma och åt middag. Så jag vet inte riktigt vad det här handlar om. Jag kan inte kommentera det mer än så. Så du har inte klippt in Alexandras röst i någon video? Absolut inte. Nej. I den här rösten, vems det än är det något sexuellt i den rösten? Nej. Nej. Sen, du berättade ju då att du slutade. Vad händer när du slutar? Är det du som slutar eller är det de som sparkar dig? Det är jag som slutar. Ah. Jag förbereder hantverkarna. Jag berättar att jag tänker åka därifrån. De blir oroliga för mig för vi har sett hur arg Joakim kan bli i bakgrunden och hur hemlystad han är. Så att vi förstår ju allihop. Och vi var väldigt samkörda, ja. Inte det de hantverkarna som ni ser på tv för det, eller på hans kanal. För de som är karaktärer där, det är oftast stageat. Utan nu menar jag vi som gjorde grundjobbet i botten. Så vi förstod ju vad som skulle ske, men jag hade bestämt mig och tyckte att jag kan inte göra mer åt det här. Jag har flaggat för att jag inte vill vara kvar. Och jag skickade ett mejl från min sida och beskrev mig och min situation. Att jag var på randen till utbränd, mådde dåligt, ville inte vara med på det här längre. Så det finns daterade sådana mejl och sådana underlag på det. Sen har Joakim själv ändrat historien ett par gånger, men det får stå för honom. Har de försökt få dig att komma tillbaka till huset? Ja, Jocke stora tanke då var ju att komma tillbaka och färdigställa det. Att du skulle tillbaka och färdigställa det? Ja, han ville att du skulle komma tillbaka och vi skulle färdigställa det och bli vänner igen då, tyckte han. När du slutade, var det något tal om att du hade gjort något sexuellt mot Alexandra? Nej, det fanns ingenting överhuvudtaget som hade med det att göra överhuvudtaget. Alexandra hade ju varit borta ett helt år. Det var i ett par veckor vi pratade om som jag och Alexandra spenderade tid i huset samtidigt. Då. Och då bodde hon där heltid varpå jag kanske bara sov någon natt eller två i veckan. Och sen, då när du slutar så berättar att du förstår att det kommer gå ett rev mot dig nu. Ja. På något sätt. Enligt din uppfattning så är det... Bland annat Joakim då som kommer att vara drivande i detta. Aj, huvuddrivande. Ja,
när du får veta att Alex, när du får veta att det plötsligt är en video om dig om med sexuella inslag eller att du ska ha gjort något olämpligt sexuellt, förväntade du dig något sånt? Ja, för han har vissa kort, han vet hur han ska få fram känslor och engagemang. Mm. Och just när det kom till MeToo som drog fram under 2018, så var det någonting han var väldigt intresserad av och såg med stora ögon på, just för att kanske inte direkt för innehållet i vad det faktiskt pratades om, utan just spridningen då, om vi tittar på algoritmerna i bakgrunden. Men, nu är det ju så här, för det kommer bli en del tal om det, att det har ju gjorts många videos om dig. Vad är det som skiljer Alexandras videos från de andra? Ja, det kan jag säga ganska solklart, och det är ju att det är klart, när någon sitter och får för sig att jag vill också ha visningar, så jag skriver att Jose är inbrottstjuv i en video och sitter och hittar på då att jag har varit någonstans i Örnsköldsvik och gjort ett inbrott, så är det en sak. Men det finns ju ingenting som slår så hårt som när det kommer till sexualbrott eller våldtäkter och allt liknande. Och det behöver ju inte jag beskriva, för det vet ju alla här inne att det, inte ens i fängelset är det, tycker man om en våldtäktsman på det sättet. Så att det är klart att den vrider sig extra hårt i magen. Från det att Alexandra gjorde videon, så har du berättat här för när åklagaren ställt dig frågor, att då är det då den stora stormen kommer, eller? Det är då den stora stormen drar på. Mm. Då tänkte jag fråga dig, har de andra sen kreatörerna, som de kallas, de som lägger upp videos på YouTube och i stora på YouTube, har de hänvisa tillbaka till Alexandras video när de givetvis förklarar det? Nej, men det kan ju vara till exempel som Gilberg, vad heter det, nämnde här, en kreatör som heter Alexander Rask. Och då ska man också lite snabbt förklara att människor ute i samhället är beredda att göra lite vad som helst för att få kontakt med sina idoler och så vidare. Så att ganska normalt är att man får... Vi behöver inte gå in för mycket på Rask. Jag säger det så att vi begränsar. Ja, har andra kreatörer sedan tagit det som Alexandra sagt i sin video och sen spunnit vidare på det? Svar ja. Ja. Och under den tiden så har Alexandras video varit uppe? Svar ja. Mm. Okej. Okay. Försvararen här, Gilbert, han säger att det här publiken här är barn och ungdomar. Nej, jag håller inte med. Men huvudsakligen då? Det är det. Ja. De som har jagat dig, de som har utsatt dig för glåpord, de här mobbarna och så, har det huvudsakligen varit barn och ungdomar? Nej, det är det inte har varit. Barn och ungdomar har en förmåga att kunna ropa saker efter en. Mm. Att man är fuskbyggare och så tycker de att de är lite busiga och så vidare. Men nej, det här är ju, nu pratar vi om människor som är vuxna, som är myndiga och uppåt. Som kan ha en ålder allt från 18 till och med uppåt 40-50-åringar och därtill som har gått på mig. Så att hur de har fått reda på det i så fall, det vet jag inte. Men det är ju den gruppen som har varit hotfull mot mig. Mm. Nu kommer ju Joakim, Jonna och Daniel. Som jag förstår det, det är de tre personerna som ligger bakom det produktionsbolaget, Jocke, Jonna och liknande, komma och vittna mot dig. Mm. Men i den här videon som Alexandra lägger upp så nämns det någonting om byggare och så vidare. Är det någon av de här byggarna, vad du vet, som påstår att du har begått något olämpligt mot Alexandra? Nej, inte av de byggarna som jag har varit med. Nej. Är de dina anställda? Nej. Vem är det som anlitat dem? De har Jocke anlitat. Mm. Men det är ingen av dem som har sagt att du gjort något olämpligt? Nej. Ingen av dem har varit med i någon video eller något liknande. Utan de enda som är med är en video för att agera ett slags vittne för det här. Det är Joakims kompisar. Det är det som är den röda linjen i allt det här. Att det är bara hans lilla svär av vänner som... Okay. Hur många snickare var det? Lite... Nu pratar vi riktiga snickare, inte de som... Nej, utan man kan säga att på en daglig basis så försökte jag hålla det till att vi hade minst en snickare och en målare på plats. Sen kunde det givetvis vara någon ytterligare yrkesman som en VVS-are eller någonting som var där temporärt. Samma en eller var det olika som kom? Ja, alltså vi under ett års tid så kanske vi hade bytt mellan två eller tre olika målare som gick lite om lott fram och tillbaka beroende på deras livssituationer. Men man kan säga mellan 3 och 5 personer som jobbade dagligen med projektet då. Det här drevet som har varit mot dig utan Alexandras video, mm, hade det varit lika omfattande då?
primecrime.se. Hade anklagelsen varit lika hård mot dig? Jag vet inte. Jag, i och med att den är Alexandra Sydow är en huvudspelare i som en trampolin för alla de andra. Mm. Dels att fortsätta spinna på det och så vidare. Så jag kan inte se att effekten hade blivit så allvarlig. De här reaktionerna som varit, när var de? Är det någon video som är jättelika mycket reaktioner, alltså mot dig i chattar, glåpord, som Alexandras video? Nej, den är tveklöst en video som skadat mest. Tack. Har du Kurt Gillberg fråga om? Tack. Jag kan säga direkt, Johan, att vad som var anledningen till att du slutade eller inte, det ska jag vara tydlig med, att det intresserar mig inte ett smack. Så det kommer du inte få några frågor om. Cernebrick Design Group, är det ditt bolag det? Svar ja, en enskild firma. Ja, jag ser det. Hur många anställda har du där? Det är en enskild firma, då vet att det är en. Ja, du sa att vi har olika bilar och därför jag undrar vad du menar. Aha, ja, men det beror på i familjen har vi flera företag och vi håller ihop och vi hjälper åt. Ja, men det som gäller dig, det är du? Det är jag. Okej. Okay. Mm. Och jag förstår ju att du jobbar inom lite bygg och design. Är du någon mångsysslare inom det gebitet då? Eller vad ska man säga att du är? Det kan man nog lugnt säga. Ja, okej. Okay. Om vi börjar med de här sms'en som ju då finns i förundersökningsprotokollet och som jag visade här förut. Det är riktigt att det är du som har skrivit dem till Alexandra? De har sett idag, ja. Svar ja. Tyckte du att de var så käcka? Som jag sa tidigare, när man läser dem på det här sättet så kan det låta hårt på det sättet. När man tar det ur kontext, men skulle man se det i helheten så var... Det är kanske inte så jättekonstigt. Kan man se, håller du med mig om att Alexandra ber dig att sluta? Absolut. Ja. Den ena filmen dök upp... Men då vill jag också påpeka att vid det tillfället när Alexandra var som ledsnast, då handlade det här inte om några sexuella grejer, utan det handlade bara om att jag och Daniel hade pratat om att vi skulle vara försiktigare med henne. Mm. Och den här filmen där det var någon, du kom på nu att det var någon kompis som... Nej, jag kom inte på det utan det har jag vetat hela tiden. Ja. Och skrattar bäst som skrattar sist, vad menar du? Jag menar egentligen ingenting utan med det. Det är ingenting som är taggat som har med det här att göra. Nej, det handlade bara om det som har med mig att göra, mina jobb och de bitarna att göra. Men du la ju ut det va? Ja, fast absolut inte i härregeln eller sammanhang med Alexandras video. Det här är två år senare. Vad handlar det om? Ja, det är privat. Det håller jag för mig själv. Men det har med mina grejer. Du håller det för dig själv? Mm. Okej. Okay. Det är ingenting som har med varken Alexandra eller någonting av det här att göra. Något som vi inte vill prata om men som vi inte har med det att göra. Bra. Relevant. Förstår jag. Film nummer två där du då bemöter alltihop som lögn och så vidare som jag visade upp här. Mm. Du känner igen den? Svar ja. Vad är det som är lögn och som inte stämmer och som rättvisan ska hantera? Vad är det du syftar på? Ja, alltså den samlade bilden som Alexandra ger i sin video är ju inte en bild som jag står för överhuvudtaget. Så att det är klart att när då folk sprider vidare de här grejerna, till exempel uttalandet att Alexandra säger att jag får såna här sexistiska eller får såna här meddelanden varje dag. Så det är klart, det håller man ju inte med om någonting av det där. Nej. Eftersom det inte finns, det hade det funnits så kanske ni hade visat det här. Men något sånt här finns ju inte, utan det där är ju bara... Så din sida av myntet är att det är en lögn? Det är en lögn, ja. Det är din sida av myntet. Det är min sida. Mm. Sen, när det gäller det här bråket, är det så att säga... Det är ju någon form av bråk i alla fall mellan dig och, som jag fattade egentligen, Jocke. Alltså... Nej, det är inget bråk så sett, utan det är jag som flaggar för att jag vill lämna projektet och inte få någon respons för det. Och sen en vacker dag när jag var klar med mina moment så satt jag med bilen och åkte därifrån, skickade ett mejl och sa att nu är det bra för mig. Om jag säger så här då, har det som vad det nu var egentligen inte så intressant, har det lett till att det uppstått en kontrovers mellan dig och Joakim, eller är ni bästa vänner idag? Nej, vi är ju knappast bästa vänner idag, men det kort och gott, mitt utträde ur projektet gjorde ju honom vansinnig. Ja, så där blir det en konflikt då. Han blir arg på dig. Svar ja. Och du, då är ni inte riktigt vänner längre. Nej, det kan man väl inte påstå. Nej.
Är det det som är det stora här? Är det det som är den stora schismen? Att det brakar till mellan dig och du säger att på grund av Joakim? Säger ja, absolut att det är där allting börjar. Det är det allting handlar om. Det är där allting börjar. Så sen vad han väljer att ta till för medel för att få hjälp med sin kampanj, det är en annan femma. Men det är där det börjar, men så att säga hatstormen på nätet och hoten mot mig, de börjar med Alexandras video. Ja. Men du säger också att det är han på något, jag fattar inte hur sånt här funkar, men att han förpushar för videon eller hur det nu var. Du sa men om jag till exempel, som i det här fallet, att de här människorna, de är ju vänner och har kontakt allihopa. Så här, Joakim visste ju klart och tydligt att Alexandra skulle lägga ut en video. Ja. Som han några dagar innan på sitt konto till exempel skriver någonting, att det har hänt jättedramatiska grejer här i huset och jag kan inte prata om det riktigt nu, men snart kommer det upp. Då vet han att den typen av retorik, den biter stenhårt på tittarna där ute. Och då är det såklart, då blir det en snackis som alla går och väntar på videon. Så att när väl videon släpps och han då i sin tur lägger upp den och pushar den så att folk hittar trafiken dit direkt, då blir det som att lägga en turbo på helheten. Så han skapar hypen och sen är det han som pushar. Mm. Det är det som händer. Ja. Så hon blir bara ett verktyg här. Ja. Det är så vi ska se det. Jag tror faktiskt det är så vi får se det. Bra. Och sen säger du då att, bara så att vi förstår konsekvenserna sen av detta. Du har nu förklarat hur det gick till. Nineton, heter han så? Mm. Är det någon slags... Ursäkta, jag hörde inte. Vad var det? Han nämnde något... Ja, Nineton är ett nätverk. Då är det så här att till exempel om man är som musiker så kan du ha manager eller vara kopplad till ett skivbolag till exempel. Nineton är lite mer ett multibolag på det sättet, så de både skapar och ger ut musik, men de ser också till att ta hand om kreatörer på nätet. Det är en liten grupp i sammanhanget jämfört med de stora spelarna där ute. Så att därav varför till exempel en Joakim eller någon annan influencer kopplar sig till det, så kan de bli serverade samarbeten då och tjäna pengar på det sättet. Och det är de på något sätt, eller vem är det som går ut? Det är någon som går ut med din adress. Det är verkligen... Ja, det är Joakim. Joakim går ut med din adress och då brakar det till ännu mer. Ja, det är klart. Ja. Och sen så sa du att det är någon som går ut och säger att du är våldtäktsman. Svar ja. Vem är det? Det är Alexander Rask. Alexander Rask säger att du är våldtäktsman, och då brakar det till och då blir du helt plötsligt, skriker folk efter att du är en våldtäktsman. Jajamän. Ja. Men som sagt, en sån som Alexander eller Anjo, alla de här som då är, vad ska man säga, Jockes vänner eller underhuggare, om man ska kalla dem. Man kan ju ställa sig själv frågan om de verkligen hade gått så hårt eller fram om inte Alexandras video hade lagt upp bollen på straffpunkten på det sättet som de gjorde. Mm. Eftersom de nu alla refererar till den videon. Mm. Ja, för vi får väl ändå vara överens om att hon har ju definitivt inte påstått att hon är våldtäktsman. Det är vi rörande överens om att hon inte har gjort. Och sen, hur länge var du sjukskriven? Något år ungefär. Okay, och det underlaget, vad har du det? Nej, jag har inget underlag på det, utan jag tog bara... Kan du fixa det tills i eftermiddag? Nej, jag har inget underlag som säger att jag var sjukskriven, utan jag tog ledigt kort och gott. Tack, jag har inga fler frågor. Ursäkta? Jag har några frågor. Jag klarar först. Nej, tack. Och sen efter det, varsågod. Ja, du... När Rask säger att du är våldtäktsman i sin video, vad nämner han Alexandras i det sammanhanget? Nu har de gjort så pass många videos så jag kan inte här och nu svara exakt för det. Men självklart är ju egentligen i de flesta lägena så refererar de till Alexander. Till Alexander. En annan sak. Hur många videos där ute får 1 miljon visningar? Inte många. Sticker det här ut. Om vi nu pratar om svensk YouTube. Ja, svensk YouTube. Mm. Hur många YouTube-videos får 1 miljon visningar? Inte särskilt många alls. Nej. Det får vara någonting utöver det vanliga för att du ska nå den. Och sexuella anklagelser? Våldtäkt. Det är det värsta. Mm. Då väcker du människor där ute. Du berättar någonting om att, som man förstår det, du sa att du och Daniel har haft ett möte om att ni skulle vara försiktigare med Alexandra under tiden hon var i huset. Ja. Menar ni något sexuellt då? Nej, inte överhuvudtaget. Nej, utan att både jag och Daniel hade uppmärksammat av både... Jag vet att det låter som att det är jag som skulle ha haft den här, vad ska man säga, skämtsamma attityden på det sättet. Men både jag och Daniel upptäckte både från Alexandra, från Jocke och från överallt att det bidrog till en dålig stämning.
Och det var det vi pratade om. Inte huruvida jag höll på att bete mig mot Alexandra, utan det var snarare hur vi i så fall skulle göra ett sista försök för att få henne att på något sätt komma in i gänget och få någon uppgift eller göra någonting som hon kände att hon bidrog. Ni måste förklara det till mig. När ni säger att det är hårda med henne, är det att man har varit hårda med henne med sexuella anspel? Nej, inga sexuella anspel, utan bara kritik i hennes agerande. Mot hur hon utför sina arbetsuppgifter, eller vad menar du? Svar ja. Okej, då förstår jag. För det blev lite konstigt. Ja, jag har några frågor kvar när det gäller det enskilda anspråket bara. Jag har förstått. Har du de där första 1-2 åren, har du kunnat gå på en normal fest? Nej. Har du kunnat gå på nattklubb? Absolut inte. Restaurang på stan? Om jag känner de som jobbar här och att jag verkligen diskret kan glida in och att folk hjälps åt att hålla lite koll. Har du kunnat strosa omkring på stan, gå in på en restaurang eller ett fik när du vill och liknande? Under de här 2 åren? Ja, utan någon förplanering. Nej. Vi försökte, men det är klart, och det funkade väl i vissa få fall liksom, men risken var ju bara alldeles för stor. Att... Gick du att slappna av? Absolut inte. Nej. Lämnar du landet någon gång på grund av det här? Det var också tvungen att göra. I vilka, när valde du lämna landet då? Jag tror att från Alexandras video så lyckades jag väl ändå hålla mig kvar i landet i en månad, en och en halv månad tror jag. Men då ska man också ha klart för sig att jag kom ju inte ur landet, för att på passmyndigheten så mötte jag ju fick en handläggare, en kvinnlig handläggare. Som när jag då förnyade mitt pass då, så 2 minuter efter att jag hade gått därifrån så hade hon makulerat min beställning då. Antagligen i tron om att hon gjorde någonting rätt. Att någon hemsk människa skulle fly landet då. Jag vet inte vad hennes anledning var. Jag fick ursäkter av passkontoret för det där. Men säg 1,5 månader. Okay. En och en halv månad. När har ditt liv kommit till det normala nu? Nej, det är normalt kanske det inte blir, men jag har väl kanske det sista halvåret, året hittat ett gung som fungerar. Så skulle jag vilja säga. Det är inte som det var innan i alla fall. Nej, det är inte som det var innan. Nej. Och det är inte heller som under perioden när den här videon lades ut. Nej, det är det inte. Det är något mitt emellan kanske. Så skulle man kunna säga. Tack, jag har inga fler frågor. 2 kompletterande. Advokat Gilberg, varsågod. Du nämnde att Jocke hade, eller de hade hotat dig. Vilka var det som hotade dig? Nej, det var ju primärt Jocke som gjorde det. Ja, okej. Okay. Du vet hur det går för folk om de kommer i vägen för mig. Med ett skratt. Och det visste jag ju, eftersom jag hade varit där ett helt år. Och fått se mer än vad jag ville. Okej. Okay. Han hotade det. Och samma, det, förutom då möjligen, vi har ju en liten, kanske olika syn på sms'en och så som jag visade här, men i övrigt så är det som Alexandra säger är i och för sig, det är ren lögn. Nej, jag håller inte med om det. Jag tycker det är en väldigt förvridning av verkligheten att så att säga skjuta över någon fokus på att det här skulle vara uteslutande massa sexuella trakasserier när det inte är det. Ja, det är ju, men det, är det lögn eller menar du att hon beskriver verkligheten fel men kanske med viss sanning, eller vad är din uppfattning va? Nej, i så fall är det dels så vidhåller jag ju att jag tycker att det är en lögn eftersom jag inte håller med henne, hennes beskrivning av mig. Men å andra sidan, det är ju den beskrivningen hon gör. Jag kan inte göra så mycket åt den. Men den är inte sann? Den är inte sann. Och ska jag förstå det rätt att anledningen till att hon berättar någonting om dig som inte är sant, är det för att Joakim vill det då? Eller vad skulle anledningen vara? Det skulle mycket väl kunna vara en anledning. En annan anledning skulle kunna vara att hon ska starta en YouTube-kanal och vill ha en raketkarriär. Och då offrar hon dig på det altaret så att säga? Att offra någon på det altaret, det sker i nästan dagligen ute på YouTube. Att folk gör det mot varandra. Hur tråkigt är det? Du nämnde... Johan, du måste svara direkt på frågorna. Ja. Det blir lätt att få oss att förstå det då. På frågan, ta frågan. Så. Jag tror att vi nöjer oss nog där, men det är nog bara att,
att vi kommunicerar om det jag ställer fråga om. En sista fråga. Du nämnde Johan Rask som då var polisanmäld, va? Han hade sagt våldtäktsman och så. Ja. Elise Bjurving som ju då också tydligen har varit. Vem är det? Det är en tjej jag hade kontakt med under en kort period. Och var det också en förtalsanmälan? Bara så att jag ser att hon finns med här. Så var det, ja. Och var det en förrätta flickvän till dig? Nej. Nähä, okej. Utan det var, men är det i samma röra här? Jag kallar det för röra, förlåt. Ja, nej, hon har väl ingenting med den röran. Jag vill komma lite utanför temat, känns det som. Ja, det är bara eftersom det finns en del i nedläggningsbeslutet som jag bara undrar om det har... hör det hemma där eller är det helt fristående? Det är därför jag ställer frågan. Och vilken betydelse har det i det vi ska pröva idag? Det kommer jag återkomma till pläderingsvis, men det har ju betydelse för hur man ska se på hela händelseförloppet, menar jag. Okej, vad ska du ställa frågan då? Men du har redan svarat, tror jag. Det är en tjej du kände och sen var det förtal. Det var det enkla svaret. Tack så mycket. Jag har några frågor på det med hänsyn till att det ställer. Ja, det får bli den sista omgången här nu. Ja. Är det tjejer som du har haft kontakt med, har de sedan hängt ut i sociala medier med den här gruppen av kreatörer som har samarbetat? Nej, alltså det beror på man ser det. Det finns, jag tror jag kunde känna igen två namn. Men det här är det jag är bara till det tjejer jag inte vill träffa kort och gott, eller som jag vill vara seriös med, så att jag såg det bara som att det var något uttryck för hämnd eller något liknande. Men överlag så är det ju inga så här uttrycker sig inte människor som känner mig. Nej. Överhuvudtaget normalt. Jag förstår. En annan fråga som jag har till dig. Vi har ju sett de här meddelandena. Men vi hör ju också någonstans om att du i den här videon om att du ska ha sagt att du ska stoppa in dina fingrar mellan benen på henne. Jag har inte sagt det någon. Skulle aldrig uttrycka något sånt heller. Nej. Stoppa in fingrar, vad sa advokaten? Att han skulle stoppa in två fingrar för att det sägs i videon. Han stoppa in fingrar, så jag tyckte du sa något. Tack. Då stannar vi där.